Hej, mitt namn är Therese Staffansson. Jag bedriver fullblodsuppfödning på gården Gunnorp strax utanför Linköping, Östergötland. Jag har haft fullblodshästar sedan jag var 14 år och jag fick mitt första fullblodsföl året därpå när jag var 15. Men drog igång med själva uppfödningen av galopphästar på allvar 2004 och har sedan dess haft mellan 1-4 föl per år. Man har planerat väldigt länge, dels för vad man ska ha för hingst som passar stoet, man har höga förväntningar på vad det ska bli av avkomman. Och nu kommer liksom kvittot på om satsningen blev rätt. Man sitter där och vakar nätterna igenom och hoppas att det ska gå bra. Kommer en liten krabat som man kan ta hand om sen. Här kan vi se, hon är tjock och rund. Hon börjar fylla i djuret här. Flugorna på. Sen var det här man också kunde titta på de här bäckenbanden. Att det blir så här mjukt här. En tid kvar. Så kan man, precis innan fölning så kan man känna ibland hovarna till och med nästan så här uppe. Så kan även vulvan, alltså slidmynningen, ändra utseende också på hästen. Med slemhinnor och så. Och blir uppsvullet precis runt omkring. Och muskulaturen här runt bakom blir mjuk på hästen. Men oftast så brukar det kännas väldigt slappt i bäckenbanden. En normal dräktighet varar ungefär 320-360 dygn. Men normalt sett så har de kanske gått över en månad eller 3 veckor utifrån beräknat fällningsdatum. Det är väl inget konstigt i sig, utan man får bara lära sig känna igen varje sto, hur de fungerar och vilka tecken de har, så att man inte vakar ihjäl sig tiden innan fällning. När det närmar sig fällning så är det dags att skärpa till sig lite. Man sätter upp, som i vårt fall på vår gård, så har vi kameraövervakning i boxarna. Se till så att man har bra koll på stoet både dagtid och nattetid. Nattetid genom kameran och dagtid att den går nära till hand så man ser hagen där stoet går. Man förbereder boxen så att den är ren och fin. Dygnet när den närmar sig så strör jag upp med ordentligt med strö. Det är rent och fint. Kanske till och med har desinficerat boxen innan så att den är rent städad så att det är så få smittoämnen som möjligt. Vi har en stor generös box med gott om utrymme. Den här boxen är på 20 kvadratmeter. Det är ju långt över gällande normer för hur stor en fölbox måste vara. Men det är ju en fördel. För stort har mycket utrymme att föla på när det är väl i dags. En lösning vi tycker fungerar bra för att stona ska ha fri tillgång på grovfoder, det är att använda ett sånt här hönät som har små maskor där inte fölen kan fastna med hovarna. Det gör dessutom att stona har fri tillgång till mat hela tiden, utan att fölet, som gärna står nära sin mamma, inte kissar och bajsar i maten. Här säkerställer vi att det finns hur obegränsad med mat hela tiden till våra nyfölade ston. När fölet har precis fötts så börjar oftast stoet att söka kontakt med fölungen och gnägga lite. Och det är inte ovanligt att fölet med samma också gnäggar som ett litet svar på sin mamma. Så de här banden blir väldigt tajta på en gång. Nästa sak jag kikar efter, det är att fölet ska börja leta efter spenarna. Som människa så är det här tålamodskrävande att stå vid sidan av och vänta. Kanske börja leta efter spenarna mellan frambenen på mamman, på bringan, under magen eller på hasen. Ett duktigt och erfaret sto hjälper fölet att hitta rätt. Hon kan i vissa fall lyfta upp benet och visa vägen och pillar fölet på bakdelen. Och biter dem kanske i haserna för att hjälpa dem fram, backar och ställer sig till rätta.
vi har stora boxar som gör det väldigt rymligt för fölen att kunna röra sig på ett naturligt sätt i boxen. Men det är ändå inte tillräckligt. Jag vill gärna samma dygn som fölet är fött, att den får komma ut gärna i hage och röra på sig en liten, liten stund. 10-20 minuter beroende på vad vädret tillåter. Man ska inte vara orolig när fölet föds ifall den ser ut som en rokokomöbel. Ofta så rätar det upp sig med en bra hovslagare och att fölet får röra sig och gå på varierat underlag. Sen så givetvis så vill man inte att benställningen ska vara allt för illavarslande eller defekt. Då behövs större insatser. Så att den här krabaten, han följer sin mamma vart hon än går ganska länge innan han törs gå på lite egna äventyr och leka med en kompis.